Somebody said you got a new friend. Does she love you better than I can? There's a big black sky over my town. I know where you at, I bet she's around. Stilettos and broken bottles, I'm spinning around in circles, and I'm in the corner watching you kiss her. Oh, and I'm right over here, why can't you see me? Still so near, the lights come on, the music dies, but you don't see me standing here. Adam, direkt från playbiljetten för första gången i kvalet med Dancing on My Own. Anders, vad tycker du? Vet du vad jag tycker är så härligt? Nu märker man hur välskriven Dancing on My Own är när plötsligt du gör den, och så plötsligt tror man, är det YouTubes låt där? Fast det är ju inte det. Den låt, du har ju tolkat den på ett sånt sätt att man hör, fy fan vad häftigt. Alltså, nu svor jag igen för att lägga en peng i koppen här. Hur den är, du missar lite, men när du träffar i den inre cirkeln liksom på darttavlan med mina toner, it's magic, man. Så är det. Det finns en vinnarformel när man står i baren på en fredagkväll och man är kill, och du står längst bak där i baren, tyst, lugn och var the tall dark stranger. Man brukar alltid vinna på upploppet då i sådana fall, om man lyckas vara det. Och du är en sån kille som är en sån där tall dark stranger som man upptäcker. Kruxet är bara här. Nu kommer du in här från TV4 playbiljetten, och det enda jag är rädd för nu är att de vanliga tv-tittarna som inte har följt dig på webben inte vet vem du är. Och då borde du egentligen inte gått in med en sån här lågmäld låt. Det är ju Callum Scotts version på Robins hitlåt. Jag tycker du skulle tagit i ordentligt och visat hur bra du egentligen kan sjunga med något upptempo istället. Det är därför jag är rädd för att du lever farligt i tävlingen, för du är en grym sångare. Jag tyckte du gjorde det här fantastiskt bra. Välkommen till Idol. Ja, Adam. Berätta hur den här upplevelsen var. Sitta här och bara vänta och vänta och sen bara boom, kliva in i hetluften. Svettigt. Ja. väldigt nervigt. Man har liksom nerverna så här hela tiden. Ja. Tycker men... du du fick fram det du ville få fram då? Ja. Ja. Vad var faktiskt det då? Just texten som Berger var inne på. Att man verkligen hör texten i den här låten. För att det är en väldigt bra text. Låten är ju väldigt bra i sig. Men just i en sån här version då får man höra hur bra texten är faktiskt. Tittarna kommer att avgöra. Vi önskar dig lycka till ikväll. Tack så hemskt. Tack så mycket, Adam.